Välkommen till Tea Party. Gillar det här klippet? Klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Då har vi kommit till fastlandet. Härlig morgon här i Oskarshamn. Vi ska spela Oskarshamns GK där Pierre Fulke har satt upp en masterplan som de har följt de senaste 5 åren. Hört väldigt, väldigt mycket gott om den här banan. Tea Partys tredje roadmovie tar hand om den del av östkusten som inte hunnit med tidigare. Jag kommer i gott sällskap golfa mig 82 mil i kringelikrokar längs E22. Och vissa sa att det gick att dra längre. Jo, vi startar med Lynx i Maglapp där Karl den 12:e landsteg en gång i tiden. Och vi slutar någonstans kring Göta kanal. Resan tar oss förbi både Sveriges trädgård och solens och vindarnas ö. Och vi kommer ännu en gång bli förvissade om vilken fantastisk golf Sverige har att erbjuda. Det här är E22. Det är stökigt här med trimmen, men ni kanske hör mig ändå. Men det här är ju kärlek. När du har 170 meter att jobba med så har du 3 jättefina gräsmålgriner. Här vill man ju stå och träna ju. Kul ju. Ni har sett The Matrix, va? Jag valde det blåa pillret. Se om jag hamnar på 1:an eller 10:an. Då har vi hamnat här mitt bland de fina ekarna på Oskarshamns GK. Jag ska spela med Carl Anders och Hans som är klubbchef. Vad kan vi förvänta oss idag då? Vad är det för bana? Ja, det är en skog men mer och mer parkbana. Ja. Vi har jobbat under många år med att förbättra ytorna mellan hålen också. Så att det börjar mer och mer likna kanske park än en skog skulle jag säga. Ja. Lite kortare bana, par 70. Kräver väl mer precision än en längd egentligen då om man spelar. Ja. Men, vad härligt, det är därför vi spelar vit idag. För det är par 70 och 5 och 3 härifrån. Nej, bra. Mot bra slag. Nej, så rakt. Den kom inget. Bra slag. Titta på honom. Så. Kör. Bra duff mitt i. Nej, bra. Ja, lite högre. Där, ja. Bra. Där. Perfekt. Bra slag. Ja, bra. Bra. Jag var på gång där, tredje gången gilt och allt där. Oj. Inte igen. Åh, herregud. Ja, men det är ryggen. Ja, vi ser det. Jag känner samma.
Men limpan där, det är ju precis mellan dammen och ån. Ja. Och så satt vi här och grävde och Hasse åkte med grävaren och skulle han larva över en sista gång. Det sjunker hela maskin, 16 ton. Nej. Jo. Nästan lera eller alltså upp i... Det började komma i lera i hytten, då var det lite panik. Ja. Han satt liksom, åh, du vet, alltså Hasse, stäng av, gå ur. Ja. Det blir bara värre. Ja. Alltså Hasse, stäng av. Åh, spinnkontroll också. Den behöver lite spinn på. Spinn. Det är för kort va? Ja! Fy fan, det tur den är i! Alltså, träffa inte den här. Nej, den är nog, jag tror nästan att den är förbi alltså där nu. Jag är så säker som dig, Johan. Ja. Men den är ju nere i... Men... Ja, det är... Fan. Men börd i gropen. Det skulle varit en par trea där med en pinne där nere. Det blir hios. Nu? Fy fan! Jag tar några hål. Ja. Dagens första. Det kommer den. Åh, vad härligt. Gött! Snyggt. Det är härligt när du säger på inspelet också. Hur bra är den då? Det gillar man. Ja. Här på Korthållsbanan som arbetet med Pierre Fulke började här på Oskarshamn. Men vilken bana börjar sin golfkarriär på? Superskick och hur vackert som helst. Och så en av de coolare Korthållsbanorna vi har. Kör då! Nu kommer vi uppe. Bra putt. Nej! Fan. Den var ju nästan värd ett bättre öde. Underbar jämte. Bra birdie. Två grymma touch. Bra Sandy. Mycket bra Sandy. Härligt. Här tycker jag var ett superläckert hål. Det är tydligen en gammal banvall till järnvägen här. Oj, halka lite. Jaha. Fan, han är ju inte fram och tar botten. Kan man också göra. Då får fan bjuda på en öl sen. Ja, ja, det gör ju det. Ja. Det borde vara kort om bunkarna. Ja, den är med mig. Oj, vad bra. Den linjen. Bra slag. Ja, vad proffsigt. Ja, tack. Bra birdie. Underbart. Nu är Johan för par. Vi får se om han lyckas. Ja, han stiger upp den där. Welcome.
Jag tänker när jag har byggt om dammarna så fint så får man ju använda dem också. Använda dem också, ja. Känna på hur det känns och slå slagen. Lång, men den är ju... Nej, bra. Ja, sitt. Ska du få i en putt? Ja. Så ja. Väldigt enkelt par. Precis, sådär, fin. Ja, men den är på 15. Över. 14 är par 5 senaste när jag byggt om, va? Ja, stämmer bra. Och vad är nytt på det här hålet då? Ja, vi hade egentligen två korsande hinder kan man säga. En gammal järnvägsvall som var en knöl som man skulle passera. Och sen var det ett korsande dike ungefär 30 meter innan green som ställde till det rätt mycket för framförallt våra spelare som rullar bollen mycket. Ja. Inte slår så långt då. Sen var det ett greenområde som var rätt tråkigt och ett av våra sämre som vi hade kvar. Så det blev, så ja, det blev ett projekt igen. Ihop. Ja, ja. Det blev en damm istället för ett dike. Ja, diket är kvar men det går vid sidan om bara nu. Och sen är det en damm som är i spel istället men du kan rulla in bollen på green. Ja, härligt. Ja. Så det var det vi gjorde i vintras. Ja. Ja, öppnade. Det är gött, ni har liksom ett projekt. Så är det något minst. Ja. Ja. Ja! Nej! Bra birdie! Ja. Snyggt! Välkommen in i klubben! Ja, men jag är god med och... Bra drive. Med lite halk i. Där ska vi bara skicka upp den. Ja, det är ruskigt bra. Bra slag. Yes. B. Fy fan. Vi ska utnyttja par 5. Ja. Det här är 160 meter, ja. Vad håller ni på med? Det är tv-golf. Den är förbi! Fan bra. Ja, den är kvar. Så ja! Nej! Fan! Fan. Kommer den? Så! De som går i, de är hårda. Ja, jag måste säga, boys, det här Oskarshamnska ekka var ju en otroligt behaglig upplevelse. Och så gör ni de här små, små förbättringarna hela tiden. Något hål då och då. Mm. Med hjälp av Fulke och sen så fint skick och ligger ju vackert hål. Behaglig promenad. Ja, men det är det. Ja. Lätt att gå. Lätt att gå nära mellan hålen. Ja. Ja, otroligt. Ja, det här måste ni spela. Otroligt trevligt.